Oj, jävlar, vänta. Det här är bara slapp. Så jag tänkte inte ha det hemma och slapp. Mycke och ge. Varför tycker jag också att du är bra? Mycke och ge. I röv. Alla rapar. Det var död. Så hon att hon var gädd. Det är väl perenlig och glad. Ja, har ni namnet för den absolut gladaste trion i salongen just nu. Och det är så mycket vita tänder bakom det här jurybordet. Så det känns att... Många ringer. Det var mycket vita tänder. Men vill vi veta allt om dig? Nej, det inte, men jag heter väl. Jag tänker att spela och sjunga för dig. Ja, vad är det för låt? Den är egentligen en låt som heter Min senaste dejt. Hur länge sedan var det? Det vill jag helst inte berätta. Jag kör igång. Ja, tack om du skippar resten för fan också. Okej, leder du? I en provikor har jag dejtat denna tjej. En väldigt stark kvinna som inte tar ett nej. Hon ringer aldrig först utan bara kommer över. Och hon är rik som ett troll, hela röven full av klöver. Hon dricker inte vin eller går i skor med klack. Medan jag dricker en öl, dricker hon en hel sexpack. Det är någonting som är speciellt med denna tjej. Hon är mer en man än mig. Jag tror jag dejtar en fantasi. Jag är nu ihop med en kille. Det är inget fel med att vara homofil. Men det var inte riktigt detta som jag ville. Jag trodde kanske ana att det var en man. Ingen kan fisa och rapa som min dejt kan. Jag vet ej vad som hände i mitt huvud. Men när jag väl tänker efter, hur många tjejer är det som är blind? Och hur många tjejer gillar fett och svineri? Hur många tjejer gillar pornografi? Och hur många tjejer tycker att tänden smakar bra? Och hur många tjejer måste raka hakan varje dag? Jag tror jag dejtar en fantasi. Jag är nu ihop med en kille. Det är inget fel med att vara homofil. Men det var inte riktigt detta som jag ville. Hur fan vad grymt du är! Titta, det var ju en feta kväll alltså! Det där var ju hur grymt som helst då! Har du mer låter som är bra? Jag har skrivit världens ärligaste kärlekslåt också. Kan du ta lite på den? Ja, vi får höra i sen med planen. Det är nybyggt idag, så du får gå vidare. Oj då, hade du ingen mer låt? Nej, för att jag ska skicka dig vidare, tyvärr. Jag vill bara tillägga en sak. Jag fick ett slut i det här. Ingenting med publiken att göra. Det är ingenting med Bert att göra. Ah! Yeah, nice. Yes, you will get. Men nej, kom bara high five på dig. Men kom in på ingen av dem jag har varit med innan är kvar. Men nej, kom in. Vad säger du nu då? Det var bra. Nej, jag har försökt tala inte med någon av er längre.